Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om någonting som sitter på mitt huvud och som för nuvarande har ganska mycket utväxt och som är väldigt svart, nämligen mitt hår. För er som inte vet det så har jag alltid tyckt att hår är tråkigt för att jag är extremt dålig på hår. Nu har jag precis duschat, jag har bara självtorkat, jag har inte gjort någonting med det. Det är alltså så här mitt hår ser ut efter schampo, balsam och en hårmask liksom. Nothing special, nothing happened. Jag gillar mitt hår väldigt mycket. Jag tar bra hand om det, jag har fin hårkvalitet. Det enda är att jag har väldigt många lager svart färg på mitt hår. Men jag älskar i alla fall mitt hår. Jag älskar att ta hand om mitt hår även om jag är väldigt dålig på att styla det. Det är verkligen en grej som jag har börjat tycka är mer roligt och jag har börjat hålla på med, som jag tror att ni har sett. Så jag tänkte prata lite om mina hårvårdsfavoriter. Och det är allting ifrån schampo, balsam till alltså stylingprodukter, värmeverktyg, allting, borste, allt sånt. Och jag kommer bara prata om saker som jag har hemma. En del favoriter, som till exempel mitt favorithårschampo från Lernberger och Stafsing, har jag inget hemma just nu. Det vet ni om ni har hängt med på kanalen. Så att jag kommer bara prata om sånt som jag kan visa för er i fysisk form. Jag kommer också länka allting under videon om ni vill höra priser och så. I stort sett allt det här har jag köpt själv. Nästan i alla fall. Så, jag tänker att vi kör igång. Och det som jag vill prata om först är shampoo och balsam. Och där är det också en hårmask. Det här är Shea shampoo och balsam ifrån The Body Shop. Jag har använt det här i ungefär ett år, eller lite drygt ett år. Jag älskar det här. Jag har pratat om det tusentals gånger, känns det som. Det här är enligt mig det bästa shampoo och balsamet i prisklassen. Svinbra, luktar lite väldigt gott men lite, inte alldeles för mycket. Lätt att få tag i, inte speciellt dyrt. Den här storleken på balsam kostar 95 och den här storleken på shampoo kostar 135 och masken kostar 195. Och det är alltså ganska bra pris tycker jag för storlekarna och hur dryga de är och så. Jag älskar de här, det gör mitt hår följsamt och mjukt utan att göra mig oljig i botten, i hårbotten och så. Älskar de här verkligen till döds. Just nu håller jag på att testa lite nya shampoo och balsam. Ni har säkert sett det här bredvid mig till exempel. Om jag sträcker mig så har jag fått hem de här Olaplex shampoo och balsam ändå, som jag till exempel ska testa. Och det som jag har testat, och jag har testat lite olika. Jag har testat från Ida Varg nyligen och lite så. I do not like it. Men de här älskar jag. De här står jag bakom 100%. Det här är märket Elvo. Och det här är då Volumizing Shampoo. Jag har Volumizing Conditioner. Och jag har deras Volumizing Mask. Jag tror att de har tre lines. Det är ett svenskt veganskt märke. Doftar helt divine. Återigen inte speciellt starkt, men de doftar väldigt, väldigt gott. Och jag valde volymserien. De här har jag inte köpt själv, utan de här har jag fått hemskickade tillsammans med resten av deras produkter. Och jag känner mig inte riktigt redo att ge full recension på heatsprayen, mousset, hårsprayen och så. Det kommer lite senare. Men älskar schampot och balsamet. Det lämnar mitt hår följsamt och väldigt, väldigt mjukt. Inte flottig hårbotten. Jag får mycket volym etc. Jag har någonting helt annat när jag tvättar håret idag, så jag kan inte säga hur det ser ut när det är självtorkat. Men älskar i alla fall de här så mycket. De finns i större flaskor och allting också, men jag tycker verkligen att de här är så himla bra. Så om ni av någon anledning inte vill köpa Body Shop produkterna men ni ändå vill testa någonting nytt, så rekommenderar jag verkligen de här från Elvo. De är som sagt bra för färgat hår, de är veganska, de har UV protection, alltså så att det skyddar lite mot UV-strålar. Super super härlig, jag verkligen älskar. Masken är en tvärfavorit. Så de här kommer jag definitivt att fortsätta använda. Jätte jättebra, och jag har väl gått igenom ungefär halva nu skulle jag säga. Älskar dem. Vi fortsätter med saker som är i duschen. Nu ska vi se här, lite mycket grejer här framför mig kände jag. Jag har två stycken typ duschprodukter. Det första är, den här använder jag ungefär alltså 2 till 4 gånger i månaden. Alltså det beror lite på hur ofta jag tvättar håret och vad jag ska göra och så. Men det här är från märket Christopher Robin och det här är deras Cleansing Volumizing Paste. Och den här har jag köpt slash fått, för att jag har faktiskt gått igenom en sån här innan. Och sen har jag den här och sen har jag en ny, och jag har köpt två och jag har fått en. Och jag vet inte vilken utav dem det här är, men det är i alla fall Christopher Robins Cleansing Volumizing Paste. Och den är ganska speciell då. Då är det nämligen så här. För det första så är det, den blir hella skitig, alltså rätt vidrig liksom. Men det ser ut som lera typ. Och sen så lägger man det i själva botten utav håret, så att det ska ta bort beläggningar, det ska ta bort, ja men det är som en djuprengöring och exfoliering.
supernice, man låter det sitta på lite i hårbotten liksom, och sen, alltså det är istället för shampoo liksom. Och det här gör jag då inte hela, eller så ofta, för att då kan det torka ut håret lite och den håller sig liksom några tvättar då. Svinbra, jag har testat andra typer av sån här produkt, men det här är den absolut bästa, den här kommer jag fortsätta använda. Jättedryg, den här kostar en hel del. Men det har verkligen ändrat, det är många av er som frågar hur jag får min volym. Och min volym är som allra bäst, jag har inte använt den nu då. Det är när jag använt den här och sen går in med lite av mina volymprodukter sen. Men den här är så jävlans bra. Och den luktar också jättegott. Väldigt naturligt, men den luktar typ ros. Så om man inte gillar det, men super super bra. Den har också inga parabener, inga silikoner, inga SLS. Det är väl, vad heter det? Vad är SLS för något? Är det sulfater kanske? Och inga färgämnen. Så älskar i alla fall den här så bra. Så den finns att köpa på Lookfantastic då. Sedan är det den här finns också på Lookfantastic. Den här har jag också fått i någon box tror jag, eller någon limited edition någonting tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg nu. Det här är i alla fall märket Philip Kingsley. Det här är deras Elasticizer Therapies Deep Conditioning Treatment. Den här brukar jag lägga på kvällen innan och sova med. Och sen gör allt som vanligt i duschen. Den här är skithärlig, jag har också använt jättemycket av den här som ni ser. Luktar helt fantastiskt. Gör mitt hår så himla mjukt. Det enda som är negativt med den här, och det behöver inte vara negativt, det är att mitt hår blir så mjukt att det kan inte hålla lockar och sånt. Utan det blir så mjukt och liksom, vad ska man säga? Ja, men det blir så liksom mjukt och lent att locka och sånt där funkar liksom inte efteråt. Så det kan man tänka lite på, men jag brukar till exempel när jag skulle iväg i typ i januari eller februari på typ en gala grej, då körde jag liksom den här typ 2 dagar innan och sen körde jag den här precis liksom dagen innan, så att det blev så himla, den här körde jag liksom duschen innan den sista duschen, förstår ni? Och det är ihop, den här är jätte i alla fall jättehärlig, lämnar mitt hår jätteåterfuktat och jättemjukt och den är bara så himla bra. Det är de grejerna som är i duschen som jag är så här, jag lever för dem, jag kommer behålla dem här forever in my shower. Så även om jag testar andra saker så är det det här som jag alltid har i min dusch. Och det känns jättebra som sagt, Elvo-schampot och balsamet är helt fantastiskt. Jag ska byta batterier och sen fortsätter vi med styling. Så, nu har jag bytt batteriet, det är alltid någonting. Någonting som jag verkligen vill slå ett slag för, som jag tror att ni vet att jag älskar vid det här laget, det är scrunchies. Min favoritgrej är ju numera att sätta en toppbun eller liksom en tofs här uppe med ett matchande scrunchie mot min ögonskugga. Jag har inte det idag, som sagt jag har precis duschat, men alltså jag älskar det, jag kan inte prata nog om det. Jag fick massa härliga scrunchies i julas utav en utav er. Och jag har också köpt en hel del på, till exempel den här har jag fått utav min vän Amanda. Jag har köpt en hel del på H&M. Glitter har jättefina, alltså jag älskar scrunchies, så jag var tvungen att nämna dem i en sån här liten hårvårdvideo. Borstar har jag 2 stycken som jag inte kan leva utan. Det första är en wet brush ifrån HH Simonsen. Jag vet att folk tycker att en borste är väl en borste, men alltså det är inte det. Den här borsten är, förutom att vara extremt extremt snäll mot håret, så river den mig inte, den gör inte illa mig i hårbotten, ingenting sånt. Den är bra både i blött och torrt hår. Älskar den, kan inte leva utan. Jag tror inte heller att den är speciellt dyr. Jag vet att jag tror att jag har köpt min sån här på Bangerhead faktiskt, men det finns på Lyko tror jag och sådär också. Men så jävla bra i alla fall. Men den som inte går att ersätta, alltså det finns ingenting som den här. Det här är GHDs, jag vet inte exakt vad den heter för det står inte på den här, men jag ska hitta den och länka den här nere. Det här är i alla fall typ som en teasing brush. Alltså ni ser att den har täta såna här borsthår. Och den är perfekt om man till exempel vill tisa saker eller smootha ut, alltså förstår ni. Man kan ha typ tuperat håret lite eller stylat det, och så vill man bara göra håret jättelent, och det är den här perfekt för. Och den har en sån här, ni vet, man kan liksom dela med. Perfekt. Alltså älskar den i alla fall. Så himla bra. Jag har en själv och jag har en i mitt makeup artist kit. Jag gör ju inte hår, men jag vill börja göra hår, men jag är så dålig på det så jag kan inte ta betalt för det. Jag gör den då gärna, men lättare på andra människor tycker jag. Oavsett, super super fin, älskar, rekommenderar högt om man stylar håret mycket. Vart ska vi börja? Värmeverktyg kanske. Mest för att jag vill prata om det, jag kommer inte smörja upp dem och visa dem så mycket. Det här är min GHD styler, jag har en
standard GHD styler, älskar den. Jag har aldrig haft en bättre plattång, den går jättefint att locka med. Superlätt att ta med sig, jag älskar, jag har en limited edition färg. Men det är en original styler och jag älskar den, helt fantastisk. Lång sladd, värmer snabbt, lockar och plattar håret helt fantastiskt. Samma sak med min hårfön, det är också en GHD. Det finns ingenting tycker jag som kan slå GHD på det här. Alltså jag förstår inte hur bra grejer, alltså jag förstår inte hur, snarare hur dåliga saker jag hade innan jag fick GHD och, eller sen jag skaffade de här. De är så sinnessjukt bra och jag kan verkligen rekommendera dem. Perfekt att köpa sånt där när det är 20 eller 30% på GHD, för det är ganska dyra grejer. Jag tror att hårfönen kostar runt 1000 lappar eller strax över, och den här kostar nog runt 2000 tror jag. Men alltså jag har svårt att se, alltså de är som nya och jag har haft dem i typ 2 år kanske. Så älskar. Men någonting i värmeverktyg, nu ska vi se om jag kan lägga den här bara utan att allt ramlar ner. Någonting i värmeverktyg som jag har använt väldigt mycket och som ni har frågat väldigt mycket om. Just min variant har utgått, den finns inte att köpa längre. Men jag länkar en liknande i ungefär samma prislapp med bra betyg här nere ifall ni blir sugna. Men det här är en locktång, en våffeltång helt enkelt, som gör att håret blir lockigt liksom. Och den här har två liksom tjocklekar, så man kan snurra på den här delen om man bara vill ha typ som en liten våg eller en riktig lock. Och den här är fantastisk, för det första går det skitfort, man bara klock, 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 klock. Och man får svinfina så här typ beachy waves typ, alltså så här lite mer busigt hår. Älskar varje gång som jag har sånt hår, och det kanske jag har en gång i veckan eller, ja men du vet, det är mitt så här lite lathår, att nu måste jag se lite put together ut. Vad går fort, jag orkar inte sitta och locka det kanske, eller vet så här. The best. Och jag får så mycket frågor. Om jag lägger ut på Instagram, folk blir bananas. Alltså sist fick jag på riktigt typ 60 PM, bara så här, bara, vad är det för någonting? Let us buy it. Men som sagt, just den här som jag har utgått. Men jag länkar en motsvarighet där nere som ni kommer bli jättenöjda med. Men den här är helt, helt fantastisk. Det var värmeverktygen. Och som sagt, ni vet ju vad värmeverktyg är. Jag är inget expert så ni behöver inte ta mina råd mer än så. Men det är mina favoriter och jag är jätteglad över alla de tre investeringarna. Vad ska vi börja sen då? Jag bara börjar. En superfavorit hos mig för ett torrschampo som ger volym och textur i håret är Budgies The Power Volume Dry Shampoo for Hair High on Life. Den här luktar helt fantastiskt. Den är helt fantastisk mot håret överlag. Den ger som sagt ganska mycket struktur. Jag har inget torrschampo med i den här videon idag förutom den här. Och den här använder jag snarare som en stylingprodukt än ett torrschampo. Men älskar den här, svinbra. Gör håret, alltså jag kan fortfarande liksom, jag får struktur men jag kan fortfarande gå igenom håret liksom. Älskar, så himla bra. Från Budgie har jag också deras multitasking all in one mist. Den här har vi pratat om innan. Allt jag gör är helt enkelt så här. Du vet, och masserar in håret innan, ja men egentligen när som helst. Nu har inte jag stylat mitt hår någonting, utan jag ville bara självtorka det nu när det är rent. Men luktar helt magiskt, det är värmeskydd, nu ska vi se här. Det är värmeskydd, detangling, zero frizz, shine enhancing och luktar gott. Så att den gör liksom allting perfekt den här om man bara vill ha en snabb, vet lite. Jag brukar använda den här väldigt mycket när jag baskar typ, typ som nu är mitt hår kanske 80%, 90% torrt. Nu om jag hade typ, om jag skulle åka till jobbet eller vad som helst och skulle bara föna igenom lite, hade jag kört igenom den här, borstat det försiktigt och sen fönat det. Då får man lite skydd från värmen och det ger den här glansen och det som man kan tappa lite tycker jag. Fantastisk grej. Men jag har också ett separat spray, alltså heat spray. Och den jag använder just nu som snart är slut är GHD's Heat Protect Spray. Och den här är jättebra, jag älskar den här. Alltså det är, det är inte en mist, alltså det är inte en som man kan hålla inne utan den kommer så. Luktar helt fantastiskt, skitbra. Den går jag alltid med dock när jag lockar eller plattar eller lockar eller våfflar eller så. Då kör jag på varje sektion som jag kör på. Så att det är viktigt att man har ett bra värmeskydd om man vill skydda håret. Och det här är helt fantastiskt, lämnar inte håret flottigt eller på något sätt det lämnar ingenting på håret utan det bara skyddar håret. Svin nice. Sedan har jag ett mousse och det här har jag pratat om förut också. Den här är strax slut. Det här är ett litet typ lite travel. Det är 75 ml bara. Det här är från Stockholm Ref, deras fiber mousse. Och det här är ett jätte
thickening mousse. Alltså man kan inte gå i, om jag lägger det här i min hårbotten. För det första är det jätteviktigt att man har blött hår tycker jag. Annars så kommer man att se lite olja ut. Så jag brukar göra det när jag har bara handdukstorkat det lite grann. Sen sluppar jag in det i min hårbotten. Man får så här mycket volym. Alltså det är bara, det är helt sjukt. Och det är som trådat nästan. Alltså det är jättesvårt att beskriva. Jag har aldrig använt ett mousse som funkar på det här sättet. Men det är så himla nice. Men det ger världens cast i håret. Alltså om man gör så här då, jag lagt här i, då kan inte jag dra igenom fingrarna så här, utan man sitter fast. Det är så mycket den gör. Så att den använder jag snarare när jag ska göra någonting väldigt specifikt, eller om jag till exempel ska locka håret eller vill ha jättemycket volym och sen ska jag duscha dagen efter eller sådär. Så att jag gör inte det om jag precis har rent hår till exempel, så ofta i alla fall, för att jag upplever att jag måste tvätta håret för att få ut den här lite mer. Alltså jag kan inte borsta ut det liksom. Men bli inte rädda för det, för den är helt magisk för att få volym alltså. Amazing. Jag hade länge problem med att lockar och sånt inte höll i mitt hår. Det här har räddat det. Det här är Living Proof Control Hairspray. Den har också heat protection i. Jättenice. Det här är alltså en firm hold finishing spray. Så den här använder jag bara, för den här är inte så billig. Den använder jag bara när jag har lockat håret. Och sen så kör jag bara, du vet, så här. Och sen är det bra. Alltså det är bara för att det ska fastna ordentligt. Eller vad ska man säga, lockarna ska fastna. Luktar inte jättegott, men det tycker inte jag hårspray överlag gör. Helt fantastiskt, har ändrat livet när jag lockar det alltså. Jag har ett textureringsspray och här tycker jag att jag har en tydlig vinnare också. Det här är från Amika, eller Amika. Det här är deras Undone Volume och Matte Texture Spray. Det som den helt enkelt gör är att man, jag som har väldigt, väldigt välmående hår, gör också att mitt hår är väldigt glansigt och väldigt fylligt. Och det gör att allting typ bara lägger sig, för att det mår så bra och det är ju jättebra. Men jag vill inte alltid, utan jag vill kunna rufsa till det. Och när jag gör små tofsar och bands och sånt, så måste jag liksom lägga till den här grippgrejen. Därav att jag inte har något emot att de här ger liksom textur. Men det här är mitt favoritprodukt just för att ge den texturen. Och det här är alltså Amika Undone. Svinbra, luktar också fantastiskt. Nu ska vi se här. Jag har två stycken oljor. Vad ställde jag den andra då? Jag kan börja med att prata om den nyaste favoriten. Och det här är då från märket Elvo. Här kan jag säga att jag har blivit kär direkt. Det här är Elvo Professional. Men det här är deras moisturizing hair oil. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg om det fanns en volumizing hair oil eller inte. Men jag tog i alla fall den som är moisturizing. Doftar helt fantastiskt. Lägger sig som ett skyddande lager på håret. Gör håret jätteglansigt, jättefint. Älskar. Den här brukar jag köra rakt i blött hår. Alltså ungefär upp hit. Eller kanske, alltså jag är inte så noga, men ni fattar, typ hit. Och bara lägger hela ändarna innan jag snurrar upp min i min turban. Oh, jag måste hämta turbanen och visa er givetvis. Innan jag snurrar upp i min turban. Och sen låter jag liksom det gutta till sig där inne. Innan jag går in med produkter eller du vet någonting sen. Älskar den här, men jag undrar vart har jag ställt den andra? Jag höll i den förut eller? Ja, nej, jag hade bara ställt den en hylla upp. Det här är den som jag har kört länge då. Och jag har gått igenom en stor sån här innan. Men nu har jag den lilla storleken. Jag köpte den sist för att jag ville börja testa nya hårprodukter. Annars så går jag så gärna på mina favoriter. Det här är Lux Oil ifrån Vella. Och det här är alltså en olja. För det första luktar den magiskt. Och jag tycker att den här gör jättemycket för mitt hår. Jag vet inte. Jag kan som sagt inte så mycket om hår. Jag vet inte hur allting funkar över lång tid. Men mitt hår mår bra. Det är starkt. Jag älskar den. Jag vet att det är ganska mycket silikoner i den här. Men för mig så är olja någonting som ska ligga uppe på hårstrånet. Och liksom skydda hårstrået. Förstår ni? Och det tycker jag verkligen att de här gör. Älskar båda de här oljorna. Om jag dock skulle välja, så skulle jag nog faktiskt välja Elvon. Trots att jag älskar den här Vella. SP Lux Oil. Så älskar jag Elvon. Den är så himla bra. Och den luktar typ, åh, jag vet inte hur jag ska förklara. Ni ser att den här är också ganska tjock typ i konsistensen. Men jag vet inte hur jag ska förklara den här. Den luktar väldigt, väldigt fräscht. Älskar den här. Så från Elvo så är shampoo, balsamet, masken. Och den här, en solklar vinnare för mig. Jag gillar de andra grejerna också. Jag har bara inte hunnit testa dem tillräckligt mycket att jag kan ge er en full recension.
men jag älskar det. En sekund så ska jag springa och hämta hårtubanerna som jag pratade om. Så ska jag prata om dem också. Det är bra hörni, jag har exakt 3 meter till toan och jag blev anfådd på väg tillbaka. Det här är mina 2 turbaner. Och det här är ifrån ett märke som heter Aquis, tror jag. Oklart. Jag har fått de här båda två ifrån Look Fantastic och då är där de finns att köpa. Jag är lite oklar om det finns någon annanstans, men det här är den första då som jag har haft nu ett bra tag. Och det här är alltså en vanlig standardturban. Man sätter den alltså, jag tar fram huvudet, sätter den och snurrar upp håret. Och den här är helt fantastisk. Det som de största fördelarna med såna här är att håret torkar mycket mycket snabbare. Och en stor tung handduk, alltså en som man har till kroppen, då kan du bryta av hårstråna för att det blir för tungt liksom. Så det är inte bra att använda. Och mitt hår är liksom för litet, eller för stort för en liten handduk. Så det här är alltså lätt bästa alternativet både för det, plus att håret torkar snabbare och mer skonsamt. Nu ska vi se här. Och den här är i, nu ska vi se, nylon och polyester är liksom materialet då. Och sen väldigt nyligen, men jag har redan hunnit duscha med några gånger, så har jag fått, de har gjort en collab tror jag. Jag tror att det är med en influencer som heter Poshy. Det här är precis samma grej, men på utsidan är den här typen blank. Så man kan också använda den alltså åt det här hållet, tror jag. För att alltså vad ska man säga, det är silk liksom, eller vad heter det? De gjorde i Korea också förresten. Jag ska bara dubbelkolla här. Shell. Ah, det stod inte specifikt vad som var vad. Men hur som helst så är det liksom här len och sånt, så att det inte ska bryta av hårstråna. Men jag har i alla fall använt den här bland annat idag. Och jag älskar de här. Jag vet att det kan vara en liten investering med de här. Men alltså, jag hade, den här tycker jag också är så snygg när jag väl får upp den i turbanen. Sen för jag älskar turbaner, men jag vet inte riktigt om det är CA, om jag får ha det eller inte. Men jag älskar det. Och då tycker jag att en hårhandduk kan väl ändå inte vara kränka någon. Och om jag gör fel så ber jag så mycket om ursäkt, för jag menar inte det. Jag tycker verkligen att det är så himla fint. Och jag älskar ju såna här djurmönster. Jag tycker också det är skitsnyggt. Carol Baskin. Men i alla fall, älskar i alla fall de här. Jag tycker att de gör jättestor skillnad. Och mitt hår torkar så fort i de här. Alltså vi, mitt hår går från 100% blött till 80% torrt på typ 40 minuter. Nu torkar mitt hår väldigt fort för det är väldigt välmående. Men älskar den här. Så himla bra i alla fall, och jag kan inte tala nog om de här. Jag har haft billiga såna här hårturbaner från Rusta lalala i flera år, men de gör inget. De har nothing on these. De här sitter skitbra på huvudet. De är bra utformade. Älskar dem so much. Det är de grejerna som jag har att prata om när det kommer till hår. Jag har som sagt gillar jättemycket saker, jag brukar prata om den en hel del i min Instagram story, du vet, när jag ändå gör saker eller när jag livear och sådär. Men det här var de hårfavoriterna som jag har just nu. Jag hoppas att ni tyckte det var kul med en liten hårvideo. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en kommentar med era hårfavoritprodukter här nere i beskrivningen, eller nej, i kommentarsfältet. Så att om det är något nytt som jag kanske är sugen på att testa, skriv gärna varför du gillar saker också, om det är något speciellt så jag kan kika in på dem. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!